Tja, jag heter Petter. Jag vet inte om du har hört det eller om du har sett det, men det är kaos på Haiti efter den här jordbävningen. De behöver verkligen vår hjälp. Smsa TEENHELP till 72 900 så stödjer du Röda Korsets arbete på Haiti. Jag ska göra det, gör det du med.